Varmt välkomna att besöka mig och Maria Paulu i Monten på Nordiska Trädgårdar i Stockholm. Imorgon åker jag upp och då är det den dagen vi börjar att hänga, så då kan ni vara med på livesändningen ett tag när vi hänger tavlen. Men sen torsdag, fredag, lördag, söndag så är det öppet på mässan på Nordiska Trädgårdar. Är det någon som är en kund till mig eller som är intresserad av tavlor, så har jag 3 stycken biljetter, fribiljetter kvar. Men då ska det vara att man inte ser utan mina tavlor. Vi får ju fribiljetter, men det är jättemånga som frågar. Men är man verkligen intresserad av tavlorna och ska komma in för den skullen, så har du chansen att kunna få en biljett. Så jag hälsar alla varmt välkomna.